En vanlig uppdelning i samhällsforskningen är mellan aktör och struktur. Det är begrepp som syftar på två olika perspektiv, alltså två olika sätt att se på samhället. Aktör syftar på människors möjligheter för inflytande och påverkan i samhällets utveckling. En aktör kan vara en individ eller en grupp människor som organiserar sig för en sak i exempelvis fackföreningar, partier eller i sociala rörelser. Det kan också vara ett företag. Struktur syftar däremot på antingen institutioners, lagars och reglers verkan i samhället eller det mönster, den ordning som är resultatet av människors sammantagna beteende och värderingar. Det finns, det finns ofta en växelverkan, en ömsesidig påverkan mellan aktörerna och strukturerna i samhällets förändring. Strukturerna formar aktörernas beteende och värderingar men aktörernas sammantagna beteende och värderingar formar och återskapar också strukturerna. För att få svar på hur denna relation mellan aktör och struktur mer exakt ser ut i en given samhällelig situation måste den undersökas med hjälp av olika frågor. Vilka möjligheter till samhällsförändring har de inblandade aktörerna? Vilket handlingsutrymme, vilken handlingsfrihet har de olika aktörerna i förhållande till de samhälleliga förutsättningarna och omständigheterna, eller strukturerna med andra ord. Ett översiktligt sätt att få klarhet i aktörsperspektivet i människors roll i en given samhällelig situation är att se hur långt deras inverkan och påverkan sträcker sig. Med andra ord, vilken makt det har. Är den begränsad till en vardaglig och mellanmänsklig nivå, alltså den minsta och mest närliggande nivån? Eller har aktörerna makt över formella beslut av tjänstemän, politiker eller företagsstyrelser? Eller är det rent utav så att aktörernas agerande har inverkan på internationella och globala institutioner? Med frågor som dessa kan alltså samspelet mellan aktör och struktur i en given samhällelig situation börja undersökas.